Och vi övergår till att debattera svaret från finansminister Magdalena Andersson, Socialdemokraterna, på interpellation nummer 303, reseavdraget och skatt på drivmedel, av Boriana Åberg, Moderaterna. Och ordet går först till finansministern. Varsågod. Fru talman, Boriana Åberg har frågat mig vilka åtgärder jag tänker vidta för att företag i hela landet ska ha tillgång till transporter till konkurrenskraftiga priser, om jag avser initiera sänkning av bensin- och dieselskatten. Boriana Åberg har också frågat mig om jag tänker gå vidare med förslaget på ett nytt reseavdrag. För att hela Sverige ska leva och utvecklas behöver våra transporter vara både effektiva och klimatsmarta. Utsläppen av växthusgaser från transporter står för cirka en tredjedel av Sveriges utsläpp. Regeringen bedömer att det finns goda förutsättningar att minska utsläppen från transporter i linje med riksdagens mål. Det handlar om åtgärder som styr mot fossilfria drivmedel, effektiva fordon och ett transporteffektivt samhälle. Det är så vi gör oss av med fossilberoendet samtidigt som landsbygdens konkurrenskraft säkras. För att främja livskraftiga landsbygder överlämnade regeringen 2018 propositionen En sammanhållen politik för Sveriges landsbygder, för ett Sverige som håller ihop, till riksdagen. I propositionen är regeringen tydlig med att transportsystemet ska medverka till att alla, även landsbygderna, en grundläggande tillgänglighet med god kvalitet och användbarhet samt bidra till utvecklingskraft i hela landet. Regeringen har under förra mandatperioden beslutat om en nationell plan för transportinfrastrukturen för åren 2018-2029. Planen omfattar totalt 700 miljarder kronor. För att särskilt kompensera företag med långa transportavstånd i Västernorrlands, Jämtlands, Västerbottens och Norrbottens län anslår regeringen årligen medel till regionalt transportbidrag. Åtgärder som är särskilt viktiga i Sveriges landsbygder är stöd till tankstationer för fossilfria bränslen, stöd till landinfrastruktur i hela landet och satsningar på förbättrade järnvägstransporter. Jag anser att stimulanser och ekonomiska styrmedel även fortsatt ska användas för att bidra till att nå klimatmålen, samt att miljöskatternas andel av skatteinkomsterna ska öka. Vilken roll som drivmedelsbeskattningen har i denna omställning får dock bedömas i ett större sammanhang. Många människor i Sverige är beroende av bilen. Det är också därför som jag så ofta pratar om att vårt oljeberoende varken ekonomiskt eller klimatmässigt hållbart. De kraftiga prissvängningarna på drivmedel illustrerar problematiken med att sitta i knät på de oljeproducerande länderna i världen. I samband med den upptrappade konflikten mellan USA och Iran 2019 såg vi att oljepriset ökade kraftigt med högre drivmedelspriser som följd. Sedan dess har priset fallit tillbaka, den senaste tiden påverkat av minskad efterfrågan till följd av coronaviruset. Oljepriset är nu nere på de lägsta nivåerna på över ett år. Och när vi nu fasar ut de fossila drivmedlen till förmån för el- och biodrivmedel som ofta lokalt producerar, så minskar beroendet för den här typen av omvärldsfaktorer. I fråga om reseavdrag fortsätter beredningen av förslagen som lagts fram av reseavdragskommittén och som har varit ute på remiss. Regeringen har fått många värdefulla synpunkter från remissinstanserna och har nyligen gett Trafikanalys i uppdrag att göra en fördjupad analys av konsekvenserna av kommitténs förslag för de som bor eller arbetar i glesbygd. Syftet är att få ett bättre underlag för det fortsatta arbetet. Uppdraget ska redovisas senast den 22 maj 2020. Därefter kommer regeringen att ta ställning till om och på vilket sätt man kommer gå vidare med förslaget. Tack så mycket. Och då går ordet till Boriana Åberg, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman, och tack ministern för svaret. Jag börjar där ministerns anförande slutade, med förslaget om nytt system för reseavdraget. Jag hade önskat att ministern var rakare och tydligare i sitt svar istället för att svara kryptiskt att regeringen kommer att ta ställning till om och på vilket sätt kommer att gå vidare med förslaget. Om man hade fått drömma fritt skulle ministern ha sagt att man har slängt förslaget i dokumentstrimlaren på Finansdepartementet och istället jobbar med ett nytt förslag om att höja reseavdraget så att det täcker de faktiska kostnaderna för att ta sig till jobbet. Men vi är inte här för att drömma utan för att prata om politik, och jag ska hålla mig till det. Det förslaget är sällsynt dåligt och skadligt för Sveriges utveckling. Det är fel tänkt från början och slår hårt mot arbetspendlingen
som våra företag är så beroende av och som är så viktigt för den enskilda människan för att hon ska kunna försörja sig. Särskilt viktigt är det för människor som bor på landsbygden. Enligt experter kommer 200 000 människor som idag kan göra avdrag för sin arbetspendling. De kommer att förlora den möjligheten. För dem återstår att flytta och det är inte alltid möjligt för att det finns andra familjemedlemmar som bor kvar eller det finns andra åtaganden och andra omständigheter man måste ta hänsyn till. Eller andra alternativet är att sluta jobba för att man inte har råd med resorna till jobbet. Långt ifrån alla har tillgång till kollektivtrafik. Även de som bor i städer kan inte alltid utnyttja kollektivtrafiken. De som jobbar nattskift, till exempel poliser, sjukvårdspersonal och så vidare. Ska kvinnor som jobbar natt inte kunna ta bilen till jobbet och istället utsätta sig för risker att bli överfallna och våldtagna? Bara känslan att vara rädd är skadlig för en människa. För att klimatet i samhället har blivit mycket råare under regeringens tid. Och det är faktiskt märkligt och sorgligt att den feministiska regeringen inte direkt förkastar ett förslag på reseavdrag som slår hårt mot kvinnor som jobbar på obekväma tider. Det påstås också att det nya avdraget kommer att ha stora miljöeffekter, men det stämmer inte. Visserligen minskar koldioxidutsläppen, men i mycket begränsad omfattning. Faktiskt bara 1% av vägtrafikens totala utsläpp. Och detta till en kostnad av 1 miljard kronor för skattebetalarna. Det finns andra sätt att sänka koldioxidutsläppen till en betydligt lägre kostnad. Regeringen måste sluta med symbolpolitik och göra saker bara för att visa att man gör något. Bättre att göra rätt saker, som till exempel att begrava förslaget om det nya reseavdraget. Och också lägga ner bonus-malus-systemet. Kostnaden för hushållen är stor, nyttan för miljön är obefintlig. Tack så mycket och då går ordet till finansminister Magdalena Andersson, Socialdemokraterna. Fru talman, Boriana Åberg argumenterar mot det utredningsförslag som reseavdragskommittén har lämnat till regeringen. Här vill jag understryka att regeringen ännu inte tagit ställning till det förslaget utan det har varit på remiss. Vi tittar nu på de mycket värdefulla synpunkter som vi har fått och just för att vi är bekymrade över konsekvenserna för de som bor eller arbetar i glesbygd så har vi bett Trafikanalys att göra gett Trafikanalys i uppdrag att göra en fördjupad analys av just detta. Därför att för regeringen är det oerhört viktigt att det ska finnas bra möjligheter att både bo och arbeta i hela landet. Tack så mycket. Boriana Åberg, Moderaterna, varsågod. Tack. Jag vill alltså uttrycka min förhoppning att det förslaget aldrig kommer att bli verklighet. Och nu ska jag ägna mig åt resten av ministerns svar. Jag är lite förvånad att ministern väljer att prata om coronaviruset och världsmarknadsprisen på olja. Är det inte bättre att hålla sig till det som regeringen kan påverka? Till exempel skatten på drivmedel, och det är det som min interpellation handlade om, i alla fall delvis. I valrörelsen 2014 lovade ministern att hon inte skulle höja drivmedelsskatterna, men det har hänt och man har också infört överindexering och det slår väldigt hårt mot människor som bor på landsbygden, som har stora avstånd till apoteket, till vårdcentralen, till sina jobb, till barnens träning och allt annat. Det slår också väldigt hårt mot företagen för att det underminerar de svenska företagens konkurrenskraft
när priserna både för att köra en bil och att äga en bil är väldigt höga. Jag tänker på alla de små företagare, hantverkarna som både betalar dyrt för att äga sina bilar, betalar dyra driftskostnader, men också många av dem kan inte ens dra av momsen för att vissa lätta lastbilar med en speciell utformning av karosserin, de betraktas som personbilar och skattas på samma sätt. Det där är något som är stort fel och som måste åtgärdas skyndsamt om regeringen vill underlätta för företagande och speciellt för små företagare. Jag noterade att även om statsrådet inte svarade rakt på min fråga om hon anser att ta en initiativ till sänkning av bensin- och dieselskatten, så kunde man av svaret nästan läsa ut motsatsen, att vi kan förvänta oss fortsatta höjningar eftersom statsrådet säger samt att miljöskatternas andel av skatteinkomsterna ska öka. Och att tro att detta skulle ske genom sänkning av andra skatten är mot bakgrund av regeringens hittills förda politik tämligen naivt. Istället för att straffbeskatta människor och företag som är beroende av bilen och hänvisa till miljö- och klimatarbete borde man sikta sig på de verkliga miljöbovarna, kolkraftverken i Europa och i resten av världen. För att man pratar mycket om elektrifiering av bilar, men det finns några hinder. Framförallt, vi har inte tillräckligt med el, inte i Skåne i alla fall, där jag bor. Om var och varannan människa skulle ha möjlighet att köpa sig de dyra elbilarna så skulle systemet ändå inte kunna bära den efterfrågan. För att redan nu är det enormt stora problem med överföringskapaciteten och till och med företag kan inte etablera sig för att elbolagen kan inte ge en garanti. Tack så mycket, och då går ordet till finansminister Magdalena Andersson, Socialdemokraterna. Varsågod. Fru talman, Boriana Åberg propagerar intensivt och passionerat för att Sverige ska fortsätta vara beroende av olja och bensin och diesel för våra fordon. Jag tror inte att det är det som är framtiden. Och anledningen till att jag pratar om både coronavirus och Iran och USA-konflikten är ju de problem som människor får när man är beroende av bensin- och dieselbilar på grund av världshändelsen som ligger långt utanför deras kontroll. Jag tycker det som har hänt med oljepriset senaste tiden är väl ett ytterligt bevis för att det utöver klimatmässiga skäl finns många finns annat gott skäl för att ställa om fordonsflottan till att drivas på annat än bensin och diesel. Jag tycker ju naturligtvis, jag däremot, till skillnad från Boriana Åberg, ser framför mig en framtid där vi kan köra våra bilar inte bara på el utan också på biodrivmedel. Allra helst biodrivmedel som är producerat här hemma i Sverige. Jag delar inte Boriana Åbergs passion för att det är just olja som vi ska ha i våra tankar. Däremot delar jag en passion, tror jag, att vi både är passionerade för just bilen och hur viktigt det är med bilen för att kunna ta sig till jobb och arbete och leva i hela Sverige. Därutöver är bilen en otrolig frihet att kunna transportera sig också på sin fritid. Så jag är passionerad för bilen, men jag delar inte Boriana Åbergs passion för just att den ska vara fossildriven. Tack så mycket. Då var det slutreplik för Boriana Åberg, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Jag propagerar inte för fossilbränsle. Jag propagerar för förnuft och ansvarskänsla. Jag propagerar för att regeringens beslut ska fattas med hänsyn till människorna de berör. Självklart står vi moderater
för att miljön ska värnas och att vi ska övergå till fossilfria bilar. Men det måste ske med hänsynstagande till de människorna som äger dessa bilar och som har inte råd att byta ut dem i nuläget. Inte minst med tanke på hur mycket dessa bilar kostar. Och jag är inte ensam om detta. Jag undrar om ministern har kunnat missa att det finns en helt folkrörelse med drygt 600 medlemmar, bensinskatteupproret 2.0, som verkligen kämpar för alla människors rättighet att välja var de ska bo och välja vilket jobb de ska kunna ta utan att behöva flytta någonstans där det finns kollektivtrafik. Och det glädjer mig att ministern trots allt uttrycker en passion för bilar och för den frihetskänsla som bilarna ger. Och jag hoppas verkligen att regeringens eller finansministern vurm för frihet smittar av sig till även hennes beslut, för att sänkta skatter ger frihet och sänkta skatter på bensin och diesel, som vi moderater vill införa, ger friheten att kunna bosätta sig där man vill och ta det jobbet man vill. Tack så mycket, och då var det slutreplik för finansminister Magdalena Andersson, Socialdemokraterna. Varsågod. Fru talman, jag börjar med att påminna om att Moderaterna höjde bensinskatten i varje budget man la fram under alliansåren och därutöver i den budget som man tryckte genom riksdagen för ett år sedan. Det kan vara viktigt att påminna när man lyssnar på Boriana Åberg. Man kunde få intryck av att Moderaterna drivit en annan politik tidigare. Ja, jag är en passionerad bilåkare och tycker att bilen är en av mina käraste ägodelar. Det är en otrolig frihet. Men det är just för att jag vill att människor också i framtiden ska ha möjlighet att känna den friheten som det innebär att inte bara ha en bil utan också kunna köra den, som jag ser att det är helt nödvändigt att ställa om vår fordonsflotta. Bensinpriset inte bara varierar, utan det kommer naturligtvis vara så att i framtiden kommer oljan bli dyrare och dyrare. Så den möjligheten vi har, att vi också i framtiden, människor med normala inkomster, ska ha möjlighet att transportera sig med bilen, bygger på att vi har ställt om vår fordonsflotta så att man kan köra våra bilar på inhemskt producerat biodrivmedel eller att vi kan köra elbilar. Det är det som är framtiden, och det som Boriana Åberg propagerar för kommer minska möjligheterna för vanligt folk att köra bil i framtiden. Tack så mycket, och då var debatten med anledningen av interpellationen.